Tjena, tjena! Björn från Olssons Fiske här. Idag tänkte jag gå igenom hur man spolar på sin rulle hemma. Och den rullen vi ska spola på idag, det är en Superior från ABU, en 2000 på ett Spike Xpö. Den linan jag kommer välja att spola på idag, det är en Fireline Fuse 012. Lämpar sig riktigt bra för att köra till haspel. En slitstark lina som är riktigt vass till den här kombon till både abborre och gös. Så häng med så får ni se hur man går tillväga för att spola sin rulle hemma. Och det jag börjar med är att ta fram en skurhink som jag förmodar att alla har hemma. Och så fyller jag den till hälften eller mer med vatten. Och ni kommer förstå senare vad den är till för. Och sen tar jag upp spöet och rullen. Och grejen med den här är att det är en grundspolad rulle. Så att den här kommer du inte behöva grunda med någon nylon, utan den kommer fyllas upp av hela spolen med flätlina. Och det man kan tänka på är att har man en spole som är lite djupare så kanske du får grunda med några meter nylon i botten då. Och nylonet använder man även för att flätlinan ska greppa på spolen så att den inte rör sig. Och jag brukar välja att ha kvar antingen på hela spöet eller bara nederdelen delvis för att få bättre grepp när man vevar på linan. Och sen så är det lite lättare att kontrollera. Så då tar jag spolen och så trär jag igenom första ögan bara. När jag knyter på spolen så brukar jag bara fälla upp bygeln så här. Lägga linan runt. Och sen så, det finns massa olika knutar man kan göra som är bra. Jag brukar göra en grinner. Och den finns med i många av våra videos. Och så tajtar vi åt den ordentligt runt spolen så. Så tar vi en sax och klipper överflödet. Och sen nu, eftersom det här är en shallowspole, så istället för nylon så tar jag en bit eltejp och sätter i botten. Och det är för att det ska greppa ordentligt mot spolen utan att den ska kunna snurra på sin egen spole då. För flätlina är ju väldigt, väldigt glatt och mot metallen så blir det inget grepp. Så sätter du bara en bit eltejp så kommer det att fungera klockrent. Sådär, då är den fast på spolen. Sådär, då är det fastknutet och trätt genom spöet. Så då tar jag bara min spole och så tar jag skurhinken som vi hade innan och så helt enkelt bara slänger ner den i hinken. Och sen så är det bara att knipa ihop med fingrarna så här så att du får lite motstånd så att det blir stumt. Och då kommer den ligga i vattnet. Linan blir blöt, det bränner inte om fingrarna och vattnet kommer trycka mot spolen så att linan ligger kvar på rullen utan att trassla. Och så där gör jag när jag spolar en rulle hemma. Vi fick nästan på alltihopa 10 meter kvar på spolen. Och det finns många sätt att göra det här på. Det finns inga fel inom fiske. Och vill ni se mer tips och tricks så se till att prenumerera på vår YouTube-kanal och tumma upp det här klippet. Så syns vi i nästa video. Ha det bra!